19 förenkla uttrycken. Så vi börjar med A. Det kvadreringsregeln. Så har vi A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2. Dividerar med 4. Subtraherar med hela den. Så har vi kvadreringsregeln fortfarande. A upphöjt till 2 minus 2A. 2AB plus B upphöjt till 2. Dividerar med 4 fortfarande. Så har vi A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2. De har samma nämnare så vi kan blanda ihop dem eller subtrahera dem direkt. A upphöjt till 2 plus 2AB minus B upphöjt till 2 på grund av den här negativ före. Vidare med 4. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi 4AB. Dividerar med 4 har vi bara AB. Ska vi titta på B nu då? Tar kanske en annan penna. Så B. Då har vi. Vi ska räkna först A plus B i kubik. Parentes i kubik. Det är samma sak som att säga A plus B. Multiplicera med A upphöjt till 2 plus ja, kanske jag går för fort nu. A plus B upphöjt till 2. Så har vi A plus B. Multiplicerar med kvadreringsregel för den här. Så har vi A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2. Så har vi för den. Så har vi A upphöjt till 3. För A med den mellersta så har vi adderar med 2AB och den tredje adderar med AB upphöjt till 2. Och för B och A så har vi adderar med A upphöjt till 2, förlåt, den här är A upphöjt till 2, B. Så har vi A upphöjt till 2B. Och den andra har vi 2AB upphöjt till 2 och den sista B upphöjt till 3. Som ni ser nu. Jag hoppas att ni har lärt er den här när jag bara visar. Det ska vara så här. A upphöjt till 3 plus 3A upphöjt till 2B plus 3AB upphöjt till 2 plus B upphöjt till 3. Det finns sånt som heter Pascal. Den där. Pascal. Den säger Pascal att man adderar de som är i mitten, A2. Adderar man den här, A1 plus 2. Så den nästa egentligen är 4, 6, 4, 1. Om det är fjärde grad. Men det kanske det blir för mycket för er. Okej? Den andra, A minus B, kubik. Samma sak som A minus B. Sen A minus B i kvadrat. Så har vi A minus B. Då har vi A upphöjt till 2 minus 2AB plus B upphöjt till 2. Det är nästan exakt samma som den andra. Men skillnaden bara är att vi har negativ. Så har vi A upphöjt till 2. Nej, 3 menade jag. Den andra så har vi negativ 2a upphöjt till 2b. Och sen vi har positiv ab upphöjt till 2. Ser ni att vi har bara negativ där. Och negativ b nu då, negativ a upphöjt till 2b. Sen vi har negativ, det blir positiv 2ab upphöjt till 2. Och sen sista är negativ och positiv så har vi negativ b upphöjt till 3. Adderar vi det så har vi a upphöjt till 3 minus 3a upphöjt till 2b plus 3a upphöjt till, nej, ab upphöjt till 2 minus b upphöjt till 3. Växelvis blir det. Okej, då är vi redo att lösa b. Så har vi nu. Den första är a upphöjt till 3 plus 3ab
upphöjt till 2b plus 3ab upphöjt till 2 plus b upphöjt till 3 dividerat med 2. Nej, 8 sa vi. 8 sa vi, därför att det är 2 upphöjt till 3. Okej, så här är vi minus där. Negativ. Vi har a upphöjt till 3 minus 3a upphöjt till 2b plus 3ab upphöjt till 2 minus b upphöjt till 3. Det vill dära med 8 också. Jag ska vara, jag vill inte visa allting nu, därför att den här a, den här a här blir det minus, så den här blir 0. Och sen vi har negativ, negativ, positiv, så den här och den här blir 6 a upphöjt till 2b. Men den här och den här, det blir minus igen, därför på grund av den här i mitten. Och den, det sista, b upphöjt till 2, negativ, negativ blir positiv, b upphöjt till 3. Det blir därmed 8. Ja, det är svaret. Så om jag har missat någonting, det blir 2 stycken där. Och sen om vi dividerar båda nu då. 6, vi förkortar. Eller vi tar. Ser ni att det finns 2 där. Den här kan vara 3 och 2. Så vi har också 2. Så vi kan faktorisera ut den. Här har vi a upphöjt till 2. B. Så det blir 3 där. Adderar med b upphöjt till 3. Det blir där med 8. Så om den här är 1, den här är 4. Så har vi 3a upphöjt till 2, b plus b upphöjt till 3, dividerat med 4. Och då